Ja, så här kan det alltså se ut när vi har förberett en liten timmerlagning. Vi ska byta ut fyra stockar, är tanken. Jämna till dem lite grann. Så nu har vi utgått ifrån de måtten vi hade i timmerstommen. Sågat ner de här stockarna som ni ser till rätt dimensioner. Gjort drag, numrerat dem. Fått hit en liten lodrit. Imorgon får vi lite fortsättning för då ska de timras in i huset. Vi hörs då!